Varmt välkomna till Skottos. IFK Göteborg gör sin första träning utomhus. Vi tar och snackar med spelarna hur läget har varit. Jäkligt roligt. Man har längtat efter att dra igång. Och varit kul från första samlingen till nu tycker jag. Även om det har varit fysbaserat. Så det var ju bara fys förra veckan och fys nu morse. Men första fotbollsträningen snart, så det blir kul. Du var med en halv säsong redan förra säsongen. Och går det redan nu att säga någonting? Skillnader med nya ledare? Absolut, jag tycker det är skillnad överlag. Väldigt motiverad trupp och annorlunda ledarskap. Det är lite mer auktoritärt och lite mer styrande tycker jag uppifrån. Känslan och tankarna är goda. Vi har ju löpt mest och kört styrka. Så det har varit väldigt trevligt. Men nu blir det lite fotboll här idag och det ser vi fram emot. Jag har ju bara varit här i typ 2 dagar och sådär som är. Så jag håller på klämmer och känner lite på gubbarna här än fortfarande. Så det verkar vara ett trevligt gäng. Det är baracker här nu ytterligare en månad. Det är ganska trångt och så vidare. Men det borde vara möjligt att svetsa samman direkt här hela gänget. Ja, nej, men det är gemütligt trevligt här. Det är lite fritid i Göteborg-känsla över detta. Lite så här gammalt gott, tidigt 90-tal. Luktar lite gött svett och så. Va? Det är som det var en gång i tiden, lite i Torslanda tänkte jag säga. Så det har vi inget emot. Va? Det är trevligt med de här barackerna. Funderar på om man ska köpa loss en sen och ta med hem och ställa på tomten kanske. Det känns ju först och främst ganska, eller väldigt inspirerande skulle jag vilja säga. Vi har fått en ganska lång och skön semester och det var skönt att komma tillbaka. Så, ja, nya tränare och snart får vi flytta in i kamratgården med, så att det är mycket som är positivt tycker jag. Är det så där när man drar igång, ja äntligen nu kör vi, är det så man tänker och känner? Ja, en dag ungefär, sen är man ju helt slut igen. Men nej, jag skojar bara. Nej, men det är klart att det är skönt att komma tillbaka och träffa killarna och komma igång och sådär. Men sen ska man ju vara medveten om att vi har en ganska jobbig månad framför oss också. Men vi har så roligt så att det går bra. Nytt ledarteam, Starre, Edlund, går det redan nu att säga något om herrarna? Eller skillnader? Alltså, skillnad vet jag inte, man märker ju på dem att de är inspirerade och de är jäkligt sugna på det här och det tror jag kommer synas på spelartruppen också. Ja, det är ju lite nya spelare och de glidit in i gänget ännu, så Bralense, John Almbåge och sådär. Jo då, absolut. Det är nog inte så svårt att komma in i den här truppen tror jag, och Almbåge känner vi ju sedan innan, så att det är inga problem och jag tycker det känns som att killarna har kommit in i det direkt faktiskt. Nu är det en träning snart som säkerligen kommer vara välbesökt. Känns inspirerande eller? Ja, det gör det absolut. Det är alltid skönt att komma ut på plan och få känna lite på bollen och sådär. Så att, det är bara roligt om det kommer mycket folk också.